vanligt är när man kommer in, när patienter söker, så är det för att de inte kan få sina ringar. Fingrar svullnar. Den svullnar upp. Och då är det väldigt vanligt att man måste klippa upp ringen. Vilket i sig själv kan skada vävnaden eller på annat sätt skada fingret. Och då ska vi visa ett sätt att kunna få av det här utan att behöva klippa upp det. Om det ges möjlighet till detta då. Om man gör bedömningen att jag kan säkert få av ringen utan att klippa den. Vilket kan man genomföra då med att man tar från en vanlig syrgasmask. Det elastiska bandet som ska sitta runt om. Och tar loss det och använder det. Så ska man se till så att man klipper loss den ena biten. Ena plastbiten så här. För att när man ska föra in den här biten under ringen sen så ska den inte skada patienten. Det man gör sen är att man sätter fast. Förankrar här nere. Så att den sist. Så man förankrar biten. Så den inte åker av eller att den är i vägen. Därefter så linnar man inåt. Den elastiska kommer hjälpa att blodet trycks in mot hjärtat. Under tiden får man fråga patienten hur det känns. Det är inte kanske möjligt att kunna göra detta på grund av smärta. Eller om smärtlindring kommer behövas. Det ni ser att jag gör är att jag tätt lindar. Göra det möjligt för blodet ska kunna röra sig in mot hjärtat igen. Om patienten själv kanske kan hålla så kanske patienten kan själv vara med att hålla. Om inte så får man själv hålla. Det gäller att man har en piang eller pincett som är väldigt lättare i nosen. Så att man ska försiktigt föra under det elastiska bandet under ringen utan att skada patienten. Då får man hela tiden fråga patienten, gör det ont när jag gör detta? Eller behöver vi sluta för det gör ont? Detta är det mest svåra att genomföra. Att försöka föra in så mycket av bandet under ringen. Att underlätta. Att det kommer undan. Så. Detta kan göra väldigt ont för patienten också. Men det är ett steg för att slippa klippa upp ringen och kanske skada fingret mer. Vi gör nu att vi tar upp. Tar igenom själva elastiska bandet. Därefter sakta. Snurrar loss det. Så. Att ni ser att ringen följer med. Så. Där har den lossnat. Därefter så tar man loss bandet och se till så att blodet återfylls i fingret. Där har vi tagit av ringen.